Snigen Louise flyr från kyla och is. Vännerna små gått i dvala och så. Louise däremot, hon har ätit en rot. Av den blev hon pigg och snabb som en oskvig. Hon for ut i världen, bort från trygga härden. Hon ville bli turist, för hemma var det trist. Hon skulle till Paris, hon hade hört det från en gris. Att det är vackert där, och där kan man bli kär. Hon åkte med en båt och lyssnade på en låt. Lilla snigel, akta dig. Louise hon sa, inget för mig. Jag är en modig snigel jag, idag Paris, imorgon Prag. Finns inget som kan stoppa mig, för jag är en modig tjej. Resan gick som en dans, i hamnen fick Louise sin chans. Hon hoppade av när ingen såg och hamnade på ett litet tåg. Jihi, jag är på äventyr, jag hoppas vi till Louvren styr. Louise, hon for iväg med fart, men hon hade ingen aning vart. Tåget skulle in till stan, till restaurangen ägd av Jean. Louise, hon kände sig så käck, men snart blev glädjen bytt i skräck. Till restaurangen kom hon fram, då såg hon något, och fy och skam. Där på borden såg hon fat, i Paris är sniglar tydligen mat. Människor som åt och smaska, och Louise, hon måste genast raska. Hon gömde sig i kökets vrå, en potatis satt där med kepsen på. Louise sa, hur geda mig, vad händer här? Hemma sker det ej, jag svär. Att äta mina vänner så, det kan ju bara inte gå. Jag måste rädda det jag ser. Hjälp mig snälla nu, jag ber. Potatisen sa, jag hjälper dig, tar alla fat. Dina vänner, de ska ej bli mat. Louise, vi hjälps ju åt, sätt på en låt så människorna hör vår gråt. Lilla snigel, akta dig, kom hem till mig. Men potatisen han hade plan, han hade kompisar på stan. Kom häng på, vi rullar så, och alla tallrikar vi slå. Snart stod sniglarna i ring och heja på, och sa som så, alla människor ska gå. Folk de sprang igenom dörr, och snart var tomt som aldrig förr. Louise hon såg i hörnet låg en stilig kille utan skal som var så vacker, fet och hal. Louise gled fram, hur är det fatt? Du syns ju att du är helt matt. Pu, det var nära, men det vore en ära om du tog mig till ett annat land, långt, långt bort från människans tand. Louise tog med sin nye vän, och hon hade nu på känn att resan denna gång skulle bli så vacker som en sång.